Hej. Hej. Jag är så jävla trött. Har varit på mässa i jobbet hela dagen och visat vårt fantastiska webbmodell för våra kunder och nya kunder. Jättetrött. I alla fall så har jag köpt en ny dator. Den är jättefin. Den är liten och blå och den är snäll mot mig. Än så länge. Ja, jag menar, jag kommer säkert att bråka med den och installera någon form av Unix, Linux, Ubuntu, någonting senare. För att jag kommer kunna låta bli och då kommer jag väl inte kunna använda webbkameran, för jag kommer inte hitta hur man gör det där, men det löser sig säkert. Imorgon så kommer våran kära riksdag att rösta om ifall de ska riva upp FRA-lagen. Och det vore ju fantastiskt bra, eftersom FRA-lagen är så konstig. Det är allt jag har att säga om den just nu, för jag är så trött. Om man ska övervaka en massa folk så kanske det inte ska vara alla invånare i ett land som ska övervakas, utan i och för sig så tycker jag att just övervakning är något ganska ineffektivt sätt att få fast brottslingar, speciellt om du övervakar hela landets befolkning. För att det blir för mycket information, plus att de ska skita i vem jag pratar med. Det här är så ogenomtänkt. Jag brukar alltid göra videos här på engelska, men nu så skiter jag i det. Det är mycket jag skiter i idag. Men jag har en ny dator, så jag är glad ändå. Och sen imorgon kväll så hoppas jag att alla som bor i hela Västmanland kommer till kaféstugan. Och jag hoppas verkligen att det mejlet som jag skickade ut förut, där jag berättade att alla ska komma till kaféstugan, gick ut till alla. För att det verkar lite rörigt vem som fått det och inte. Men för då kommer vår partiledare Erik Falkvinge att fika med oss och prata om hur man kan bygga organisation och för att vi gör ju våra små försök här och vi har inte alla svaren. Och det utgår jag från att Falkvinge inte heller har. Och att det är nog ingen som har det egentligen, men att vi måste ju bygga det tillsammans. Och det är det vi försöker göra här. Och jag tror det har blivit lite, inte fel, men lite konstigt har det blivit. Så att vi ska reda ut imorgon och det kommer bli asbra. Jag ska inte uttråka er allihopa med mitt pladder, utan